var lämpligt att ordningsvakten i alla fall skulle gå upp och titta vad de sysslade med för någonting. Vad det var de höll på att plocka med helt enkelt. Vi har rätt att titta bara. Så vi har ute på Bajenklacken med. Där ville de också kasta. Ja, varit irriterade. Så. Bra. När en ordningsvakt tar ett kliv upp och närmar sig platsen där pyroteknik förvaras, utbryter tumult. Backa! Ja! Backa! Backa! Ta ner batongerna! Ta ner batongerna! Ta ner batongerna! Ta ner batongerna! Det är bra! Lugna ner dem! Lugna ner dem! Ta ner batongen! Ta ner batongen! Ta ner batongen! Mannen! Mannen! Kom, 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 kom! Håll er! Håll er! Håll er! Bra! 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 En person sparkar mot ordningsvaktens huvud, grips och är nu misstänkt för våld mot tjänsteman. Efteråt frågar jag ordningsvakterna om de i stunden var oroliga över att situationen skulle urarta ännu mer. Polisen och ordningsvakterna drar sig tillbaka för att inte en värre situation ska uppstå. Strax därefter händer det här på läktaren. Till skydd under ett plastskynke kamouflerar sig supportrarna innan de tänder ett 30-tal bengaler. De personer som maskerar sig och tänder bengaler gör sig skyldiga till brott mot ordningslagen. Polisen och arrangören följer vad som sker men väljer att inte ingripa.